Alldeles nyss fick vi veta från Folkhälsomyndigheten att läkemedelsbolaget Janssens vaccin pausas i Sverige i väntan på utredning från EU:s läkemedelsmyndighet EMA. Det här är ett ganska väntat besked och det gäller ju då de 31 000 doser som redan har anlänt till Sverige och som skulle börja användas egentligen nästa vecka. Men nu blir det alltså inte så. Så här står det då på Folkhälsomyndighetens sida. Den amerikanska tillverkaren har ju pausat leveranserna av Janssens vaccin till Europa. Hittills har som sagt då 31 000 doser anlänt. Inga har än så länge distribuerats för vaccination. Folkhälsomyndigheten inväntar nu resultatet från EMAs pågående säkerhetsutredning. Fram till dess är rekommendationen att inte använda vaccinationerna. Och det här handlar ju då om misstänkta kopplingar mellan Janssens vaccin och en förhöjd risk för blodproppar i samband med låga nivåer av blodplättar. En liknande biverkning som det har varit tal om mycket med AstraZenecas vaccin. Men man har inte utrett exakt varför det är just så med de här två olika vaccinen. Men när det gäller Janssen så har då den amerikanska läkemedelstillverkaren som heter Johnson & Johnson. Det är då den stora koncernen som äger det nederländska bolaget Janssen som tagit fram vaccinet. Johnson & Johnson har valt att stoppa Janssens vaccin alltså. Och nu så säger Folkhälsomyndigheten att man också kommer se till att de vacciner som finns i Sverige inte ska distribueras, vilket de hade gjort under nästa vecka. I annat fall, man avvaktar EMAs utredning innan man kan ta ställning för Janssens vaccin, säger statsepidemiolog Anders Tegnell här i det här pressmeddelandet som vi också söker för en vidare kommentar. Vi kan väl säga det också i samband med det här att tidigare idag så kom uppgifter från EU-kommissionen om att man inte kommer förnya vaccinkontrakten varken med AstraZeneca eller Janssens vaccin nästa år. Istället läggs fokus på Pfizer-BioNTech och Modernas covid-19-vaccin som använder sig av en annan typ av teknik som kallas mRNA som då inte har de här biverkningarna med blodproppar och lägre nivå av blodplättar som Janssens och AstraZenecas verkar ha. Även om det är väldigt sällsynta risker och EMA har ju tidigare sagt att de här riskerna är mindre än vad förtjänsten är att använda vaccinet så pausar man alltså ändå den här användningen. Det är oklart när man kommer komma igång igen. Samtidigt ska vi berätta, eftersom att vi vill inte bara leverera negativa nyheter, så meddelar vaccinsamordnaren Richard Bergström till Expressen att det kommer 1 miljon extra Pfizer-doser under andra kvartalet. Det här är en större leverans som alltså kommer att komma tidigare än väntat enligt Richard Bergström.